inte alltid så här. Det ska ju inte behöva vara något krångligt och märkvärdigt. Man ska få gå ut, man ska få ta sig ett par järn, man ska få garva avspänt och trivas tillsammans. Det borde väl inte behöva vara så mycket konstigare än så. Tack för att ni stöttar levande musik. Det vet jag att Tommy brukar säga, men det kan inte sägas ofta nog. Utan er blir det inget sånt här, nämligen. Så det var en stor glädje att ni vill komma och hälsa på ikväll. Sen är det ju så, vi har ingen mission eller någon ideologi med det vi håller på med. Om ni mår lite bättre när ni går från lokalen än när ni kom hit, då tycker vi att vi har lyckats med vår mission. Så jag hoppas att vi har kunnat förmedla det i afton. Ja, ja det är fint. För det är ju ett samarbete. Det är bra att vi tänker på samma sätt, tycker jag. Ja, har det brunnit hemma hos er eller varför sitter ni här då? Det är inte så att ni vill höra något mer. Är det så? Ja. Som jag sa, vad bra att vi förstår varandra på ett så enkelt sätt. Det ska inte behöva vara något krångel här, utan jag läser er och ni läser mig och så kommer vi fram till ett beslut som passar båda. Ett extra nummer. Ja, vi börjar ju med att spela några grejer som vi har gjort tidigare när vi varit här. Men så tyckte vi att det var så speciellt att komma och hälsa på er, så vi har faktiskt gjort ett helt nytt arrangemang nu för denna afton. Klasse Skoglund har satt sig och skrivit. Eva har suttit och nått text under vår 8 timmar långa resa ner till er ikväll här. Och vi tror nu att den sitter. Ni ska sköta om er gott folk. Och så hoppas jag att vi ses igen vid något tillfälle. 4 april, då presenterar jag avhandlingen uppe i Uppsala, bara så att ni vet. Och sen får vi se om vi ses igen, om det blir godkänt eller inte. Men hur det än blev, gott att känna er. Var nu rädda om er, vänner. Där kloka och vackra människor möts, där kommer vi att ses igen. Vi avslutar med en Fats Domino-låt. I'm walking! Tack ska ni ha!